Hej allihopa och välkomna tillbaka till Växjö Lakers årliga julkalender. Idag har vi fyra spelare här med oss i Jussen, Marre, Robban och Bengan. Välkomna grabbar. Tackar. Ni hade ju en utmaning på Grand Samarkand där ni skulle förgylla och höja julstämningen lite på 7 minuter. Hur tycker du det gick, Bengan? Ja, men jag tycker det gick bra. Jag fick till en bra julstämning där. Sen ville inte första paret riktigt ha julpåsen som jag bjöd på, men till slut hittade jag en kvinna som ville ha den. Så jag tycker jag fick till en bra påse. Jussen, tyckte du att du förgyllade julstämningen lite extra? Jag tycker jag började fantastiskt bra. Och sen hade jag en plan på det hela då, men sen stötte jag på patrull. Den planen skedde ju också, ja. Det var som förra. Ja, men satt upp den ändå och en utvecklad plan som det var. Men ja, vi får se hur det gick i alla fall. Men lite mer julstämning blev faktiskt som man kan, det måste jag säga. Ska vi se vad det var för spännande nu då. Förgyll julstämningen på Grand Samarkand. Bäst förgyll julstämning vinner. Du har 7 minuter på dig. Din tid börjar nu. Så, Robban, vad är förgylld julstämning för dig? Ja, det var det jag försökte fundera på också. Där, vad det betyder. I början fick jag lite panik. Tänkte, vad fasen ska man göra nu? Men, jag antar väl att det är man... gör något snällt eller gör något som ser fint ut eller något sånt där, bara allmänt glad och positiv. Mm. Marre, tror du kan ta hem denna? Jag hade ju en riktigt bra idé som jag inte vågade göra. Så att jag fick gå till plan B där. Så jag tror jag förgyllde julstämningen för en person i alla fall, kanske inte för alla. Så ja. Jag vågade inte genomföra plan A. Och vi ska börja kolla på dig, Bengan. Spännande. Stund kvar där med ren. Nu ska vi plocka en julkasse till någon här. Nu jävlar, alltså, nu ska vi se, vad är kul på jul? Men lite ljus och trevligt på jul. En liten gullig gran till dem. Där, julgodis är alltid viktigt. Nej, så kul ska vi inte ha. Vi ska fylla en liten julkassa. Har du några tips på vilka vi kan... Jag har fått med lite ljus, en gran, kul och lite tomtar. Har du något mer att rekommendera? Jag vill inte vara med. Du vill inte vara med? Nej. Glöggkål är alltid trevligt också. Så. Julklappsspelet. Så, nu har vi en riktigt bra julpåse här. Vill du vara med och betala i alla fall? Ja. Så ljuvligt kan vi ha det. Allt det där i. Filma bara med. Ja. Självgod. Filma bara med. Ja, i själva god julkass. Den ultimata god julkassen har jag fixat. Det finns en kod som heter Lukas, det är 20% på den. Som ni ligger in där på Lagerhaus. Det måste vi se, det var 240. Perfekt. Så. Så vi väljer någon här också. Ni behöver inte vara med i Karl, men jag har fixat en liten julkasse här som jag gärna skulle vilja ge bort och önska ett god jul. Om ni vill ta den. Vi har som lite julpynt. Är det säkert? Det är lite julskogen. Nu måste jag hitta någon annan. Hej. Jag skulle vilja önska god jul och ge en liten god julkasse som jag har plockat. Har du plockat? Ja, det är lite ljuskulor, godis och cola och ett spel. Jaha, är det något särskilt? Eftersom du ger mig den, menar jag? Nej, jag vill bara ge en person här inne och jag tyckte att du är värd ett god jul här. Varsågod. Tack så bra. Tack. Jag ser igen dig nu då. Ja, du gör det. Ja, ha det bra. Men jag tyckte det var den ultimata julkassen. Tyvärr vill inte första. De hade lite för mycket pynt, men fick iväg den innan 7 minuter hade gått. Så jag är nöjd. Tack. Ja, men
publiken ändå är hyfsat bra, tycker jag. Ja, det tycker jag. Vissa som inte riktigt ville vara med i kameror och sånt där, men fick ihop en bra julpåse där. Och sen kan man inte ha för mycket julgrejer, tycker jag. Det är lite tråkigt att de inte ville ta emot den där första paret. Ja, nej, det känns som att man ska ha en jävlans massa julgrejer om man ska ha julklappar. Eller julgrejer. Men jag är nöjd ändå. Mm, jag tycker det ska vara. Och nu har det blivit dags för Marre. Så det gick för dig. Spännande. Oj. Det första jag tänker är att man ska ställa sig och sjunga några julsånger, men det kommer jag absolut inte göra. Ska man hitta på då? Kanske går, jag kanske inte går och köpa en julklapp och ge till någon. En bok eller någonting kanske folk gillar. Kanske ta och kolla på barnavdelningen. De gillar ju jul mest. Mamma Mu och Kråkan. En klassiker, va? Den är bra. Den är bra. Jag måste skynda på här så jag hinner. Vad har vi för tid? Jag fick stoppa inte i kassan. Jag kan då, jag har en där. Jag behöver en jacka. Jag har plånboken. Oh, där är du nästa ut från butiken. Nästan. Larmet gott bara. Perfekt. Jag ska kolla. Hej! Jag har lite bråttom så att kan man få dem inslagna? Ska jag ta bråttom när det är julstämning? Ja. Perfekt. Nej, det behöver jag inte. Ja. Ja. Jag har typ 3 minuter på mig så du får slarva lite med inslagning. Kan jag låna en penna här och bara skriva? Sådär ja, god jul. Perfekt, tack så hemskt mycket. Ja, nu ska vi hitta någon att ge den till och förgylla julstämningen lite. Jag har köpt en liten julklapp för jag vill förgylla julstämningen här på Samarkand. Småningom tror jag boken kan bli bra. Jaha. Om du vill ta emot denna gåva. Jaha, tack. Från mig. Tack. Varsågod. Ganska nöjd med min insats. Som jag sa i början tror jag man kanske kan liksom förhöjt det för fler människor, men jag valde att höja julstämningen för en person. Jag hoppas hon blir glad. Så jag är ganska nöjd med min insats. Tack för mig. Jag gillar ändå att du går in på barnavdelningen på bokhandeln och sen så ger du den till någon som inte är ett barn. Men hon hade ju ett barn i barnvagnen. Ja. Satt ju ett barn i barnvagnen. Nej, men det gjorde du. Det vet inte vi. Nej, det får du skylla på kameramannen. Ja. Vuxna kan gilla Mamma Mu också. Ja. Absolut, jag menar jag gillar Mamma Mu och Kråkan. Ja, det jag tycker man är jättebra julklapp. Och, nej, det var faktiskt ett barn där. Ja. Men jag menar, du klarar ju tiden också, även fast du var lite stressad. Och ja. Inslagningen såg ändå hyfsat bra ut. Ja, det var jättefint. Fint julkort också. Ja, det ska man ta. Plus i kanten. Ja, exakt. Nej, men tyvärr så måste vi avbryta här och se när Robban och Jussen gör det imorgon bitti. Men grabbar, tack så mycket för att ni ville komma. Tack. Och ni där hemma, god jul.